Det är taget, gör det. Klart slut. Från Adam Quintus till Alfa. Filip Adam, ni får rapportera när striden är avklarad. Jag hatar drönare. Slutkom. Ja, det är taget. Slutkom. Drönaren är död. Alltså. Per Karlsson, säg det igen. Drönaren är död. Innan dess. Va? Innan, det är det du sa innan dess. Jag hatar... Nej, jag sa inget.